Ni vet den där känslan när man ser en riktigt vacker solnedgång eller ett gnistrande snötäckt fjälllandskap som nästan får håren på armarna att resa sig. Olika saker framkallar ett riktigt wow hos oss alla. Men det finns faktiskt forskning som visar att den här känslan kan vara ett riktigt lyckopiller. Sara Hammarkrantz och Katrin Sandberg har skrivit den här boken om just det, Förundranseffekten. Varmt välkomna, Katrin och Sara. Tackar. Ska vi börja med, jag tror alla har en aning om vad det här ska handla om, men förklara vad ni menar med förundran, Katrin. Förundran, och då åker vi rätt in på forskarnas definition av förundran. Så 2003 så kom en modern beteckning på hur man ska hantera förundran. Och då står den på två ben. Dels så är det att ställa sig inför något så stort att du inte kan omfamna det. Så det kan vara fysiskt stort, Grand Canyon. Så, eller psykologiskt stort, du tittar in i din nyföddas ögon. Det andra benet, det är att du måste mentalt, kognitivt kunna placera det. Du förstår inte riktigt vad det är som händer. Så frågan du ofta ställer, hur är det möjligt? Hur är det möjligt att något kan vara så vackert? Okay, så hur kan något springa så snabbt? Jag förstår, så det är inte, vilken fin teckning du har gjort. Nej, Elsa, då kanske du beundrar jag hennes teckning. Så de här två ska vara med i leken. Och så brukar vi prata lite om tonartshöjningar. Att det finns vardagsförundran och väldigt stark förundran. Så finns det olika skalor i det här alltså, Sara? Ja, alltså, vi pratar just om vardagsförundran. Att det här lilla liksom, som man uppskattar i vardagen. Och det kan ju vara otroligt enkla saker. Göran Rosenberg har skrivit om förundran till exempel i tal. Och där pratar han om att det finns vatten i kranen. Varmt och kallt. Och det är ju vardagsförundran, att, liksom att saker och ting fungerar och är precis. Och sen finns det ju den här enormt stora då, som är de här stora utsikterna, det är solnedgången, det är det här liksom fullödiga känslan av att man får gåshud och bara... Och man tappar hakan, pratar man ju mycket om, liksom, och gåshud och tappar hakan. Just det, för man tänker ju genast på naturen när man tänker på förundran. Ja. Men det finns ju många fler saker alltså. Det finns många fler saker, och det är ju det som vi själva fick lära oss under resans gång. Vi är ju lekmän, lekkvinnor, som beslöt oss för att titta närmare in på vad den här fantastiska känslan erbjöd oss. Och skicklighet, att någonting kan göra så skickligt, det är att kunna förundras över. Att andra människor är en källa till förundran, det var vår största wow. För ni har skrivit den här boken om just det här med förundran och rest runt i världen och pratat med forskare, intervjuat dem. Varför kände ni att det fanns ett behov av en sån här bok då? Alltså, absolut, för att vi känner att det är en sån otroligt stark känsla hos själva och att den på något sätt när oss och vi får energi av det. Och så här, den här boken började i en väldigt konstig diskussion kring Katrin plåtar väldigt fina blommor på sitt köksbord i motljus och lägger upp dem på Instagram. Och när jag tittar på de här bilderna så händer det någonting i mig. Jag liksom upplever någonting, jag liksom blir närd. Så jag sa, men gud, åh, de är så fina de här bilderna, kan vi inte göra någonting? Kan jag skriva texter till dem då? För det är ju min... Så här, och så gillar vi böcker båda två, så började vi prata om det. Men vad är det här? Varför går vi igång på de här bilderna? Och då parallellt, så jag har skrivit en bok om positiv psykologi tidigare också, att jag bevakar liksom det forskningsområdet. Och då började det komma väldigt mycket forskning om förundran och som då visade på de här fantastiska effekterna. Men det där är jättespännande saker. För om vi tar då Katrins blommor på känslan. Vad är skillnaden då mellan beundran och förundran? Är det liksom subjektivt? Är det hur verkligen fina du tycker att blommorna är? Alltså det som jag skulle säga är skillnad, det är ju den här kognitiva processen. Att man vill, det väcker ett behov av en att förstå. Så beundran gör ju dig glad och du ler och så här. Men du har inte den starka fysiska reaktionen att du tappar hakan och får gåshud. Och du tänker inte heller, hur är det möjligt? Ja, men jag förstår. Så det är toppen av den skalan då. Då blir det förundran. Men vad ger det då för hälsoeffekter? För det här är spännande, Katrin. Ja, det är vi som har sammanställt 9 stycken av dem. Det är vi som har identifierat dem. Det finns kanske fler, men vi har tagit forskningen och tittat på den. Och några utav dem, det är att man blir friskare. Så man har sett att förundran dämpar inflammationer
i kroppen. Det stärker också vagusnerven. Och det är för långt för att gå in på vad vagusnerven är. Men om vagusnerven har en hög tonus och mår bra, då mår vi bra, så att säga. Det är alltså ett knippe nerver som går från huvudet och rätt ner i alla vitala delar. Ah. Det är egentligen 80 000 nerver. Oj. Och det är något som vi har gemensamt med alla däggdjur. Så ganska central, helt enkelt. Så väldigt central. Och är den i bra form? Och det får man av att bada isvak, som är populärt nu. Att sjunga, tona, massage, men också av förundran. Mm. Man har också sett att stress och oro minskar. Så kortisolet går ner och dopaminet, mår bra-hormonet, ökar. Och så upplever du att du får mer tid. Du blir alltså mer närvarande. Och vi vet ju att när man får känslan av mer tid, så går stressnivåerna ner också. Så där är några effekter. Ja, det är ju väldigt många bra effekter. Ja. Men hur kan man bli bättre på att uppleva förundran? Ja, vi tror ju absolut det. Forskarna, vi träffade en forskare som sa, nej, det går nog inte att lära. Men allting som vi vet om hjärnans plasticitet, så vet vi ju att vi kan öva in nya saker och sådär. Så att vi tror ju absolut det. Och flertalet forskare säger ju absolut att man kan det. Och det handlar ju om att man blir medveten om den här möjligheten. För att, och du kommer också bejaka din tendens att, jag menar, varför fotar alla solnedgångar om och om igen liksom? Och då kan man bejaka den tendensen och liksom lägga till rätta det, så att nej, men det är helt okej, för det här är någonting som gör gott för mig. Så vi pratar ju om att den här är en stark och härlig upplevelse i stunden som ger nytta i längden. Det är ju väldigt många som tittar rakt ner i en skärm, både vuxna och barn. Vad har ni för tips då till människor att bli bättre på att uppleva det som ni pratar om? Det gav ju du oss det första och bästa tipset. Och det är faktiskt att stanna upp och titta upp. För att har vi näsan där nere, så går vi miste om livet i stort. Så att titta upp är vårt första tips. Att bli medveten om omgivningarna. Gå ut på en förundranspromenad med intentionen att fånga in förundran. Och det är det du gör om du låter alla sinnen närvara. Förundranspromenad, lyfta blicken. Liksom, lyfta blicken. Ja, ska jag också kanske sänka kraven lite? Vad tycker du, Sara? Alltså, sänkta krav är ju alltid bra. Och framförallt att uppmärksamma sånt som man kanske tar för givet annars. Att tänka lite efter, liksom, som det här med vattnet som jag nämnde i kranen. Att det där, alltså, jag förundras väldigt mycket över livets konstruktion, som jag kallar det. Alla de här sakerna som bara kommer till oss hela tiden. Det är helt självklart. Och de är ju fantastiskt. Jag brukar liksom så här känna ibland att gud vad häftigt att min kropp fortfarande går och står och funkar. Liksom. Den har varit med i rätt många år. Och det är ju liksom, det är ju den absolut enklaste formen för att bara säga wow, det funkar idag också. Jag går idag också. Underbart. Vad härligt om alla nyhetsmorgon tittar nu bara går runt och wow efter den här sändningen. Men kan det bli för mycket, tänker jag, Katrin? Alltså, kan man bli förundransmättad? Det är ju väldigt svårt. Det är ju bara att spekulera i. Jag som är förundransfantast själv har väldigt svårt att tänka mig att det kan bli för mycket. Det är snarare tvärtom, att det största hotet är ju vår habituering, att vi bara blir jada, ja, det där har hänt, det där är någonting som jag kan, jag bryr mig inte, jag sitter med näsan i telefonen som vi pratade om. Det ses som ett mycket större hot än att man skulle bli överdoserad med förundran. Ja, det är mycket, mycket spännande i alla fall. Förundranseffekten heter boken, och det är både billigt, eller hur? Gratis. Och gratis. Mycket, mycket hälsosamt. Ja. Varmt tack för att ni kom till Nyhetsmorgon. Tack.